ansikten. I'm the only one you've got. Anna Pihl, polis och mor. Säsongstart måndag den 5 mars i TV4. Vad hade ni? Historia? Jag vet inte. Jag sa bara tänkte på dig hela tiden. Tänkte du då? Det vet du. Du. Vi hyr en MC. Vi åker söderut, så långt soppan räcker. Vi gifter oss. Bygger ett hus och skaffar barn. Och våra familjer då? De får komma och hälsa på. Om Karl inte skärper sig så säger vi åt honom att dra. Nej, men det ska han göra. Det är det enda sättet, annars går jag inte med på det. Okej. Okay. Vi får sätta lite press på honom. Jag tror att han ligger rätt risigt till efter att han försökte sätta dit mig för inbrottet. Det kanske är dags att han får smaka på sin egen medicin. Det är som jag brukar säga till Filip. Kristin, hon är smartare än alla oss andra tillsammans. Ja. Då kanske du skulle vilja vara med i en artikelserie som jag håller på med. Ja, och bli uthängd som dinosaurie eller något ännu värre. Nej, det där var ju bara Johans privata ledarkolumn. Resten av tidningen är inte alls så. Den är seriöst skriven och intressant och kul. Titta här, Evas döttrar. Det handlar om kvinnor som har lyckats. Mm. I affärer. Tagits ur missbruk. Ja, vad som helst. Förebilder. Ja, jag är bara jurist. Men jag skulle vilja läsa om dig. Hur du var utbildare och skaffade jobb fast du har hur mycket pengar som helst. Och pappa skeppsredan. Ja, snygg bild. Ja, vi har jättebra fotografer. Tror du att jag är så fåfäng? Jag vet att du är så fåfäng. Okej, jag gör det. Men bara om jag får läsa det innan det går i tryck. Självklart. Tack. Då ses vi ikväll då. Ja, du räknar ju bara inte med att maten står på bordet, va? Inte bara dålig smak, det är fegt också. Ge sig på mig yrkesmässigt i förtäckta ordalag. Ja, jag trodde faktiskt inte det om Johan. Dinosaurie. Bevara sitt blåa blod oblandat. Eller det här. Lika mörk och otidsenlig är hans syn på kärleken. Det är formuleringar som vore hämtade ur någon studentspex. Eller något jävla lekprogram på tv. Ja, tur är väl det. Vad menar du? Ja, men desto lättare är det att strunta i det. Eftersom artikeln är formulerad på det viset så kan ju ingen rimligen ta den på allvar. Du tror väl inte att jag tänker lämna det här opåtalat, va? Nej, jag kräver att du gör det. Börjar du försvara dig verkar det bara som du har något att dölja. Han drar hela vår familj, vårt namn, i smutsen. Ja, men ta det för vad det är. En provokation. Johan vill ha ut dig i den offentliga debatten. Ja, ja, gärna det. Jag kan nog handskas med pressen. Kanske det. Men den här gången är det pressen som är motståndet. Och då går det inte att vinna. Tack för de uppmuntrande orden, Charlotte. Men jag tänker bevisa motsatsen. Och det med besked. Hur lät det på Strandvägen i morse då? Va? Greven skrek och grevinnan grät. Eller var det tvärtom kanske? Det var inte så farligt. Ja, det var inget dåligt nummer vi fick till, va? Nej. Med Liselott Rosén-artikeln i topp. Bra jobbat, Lin. Ren rutin. Sura inte, din tid kommer. Jag surar inte. Bra. Alltså, du får nöja dig med min tacksamhet så länge. Utan dig så hade ju tanten aldrig berättat så öppet. Ska vi äta lunch? Nej, jag är inte hungrig. Har du sett det här? Ja. Artikeln om Karl menar jag. Ja, jag förstod att du menade det. Ja, men är du inte arg? Du är fullkomligt hårresande. Hårresande vet jag inte.
Ja, men en massa lögner och halvsanningar är ihopkomna på ett sätt som får Carlo framstå som, jag vet inte vad, en vansinnig människa. Hur kan du ta så lätt på det? Johan är ju bara ute efter att splittra familjen och är på god väg att lyckas. Men du menar väl inte på allvar att det är hans fel att Kristin flyttar? Alltså, hon har berättat. Och att Carl inte har någonting med det att göra. Men det är ju det jag försöker säga. Kristin är naiv och låter sig manipuleras. Det är hon för smart för. Det enda hon saknar är självförtroende. Och jobbet på tidningen är en fantastisk chans för henne. Ja, om framgångsrika kvinnor. Ska det verkligen vara nödvändigt? Jag tycker det verkar intressant. Men det är viktigare än någonsin att vi håller ihop nu. Mot Johan? Ja. Tänk efter. Inte var det väl han som startade allt det här? Korsningen Götgatan Ringvägen. Ja. Och bilderna ligger i receptionen. Precis. Bra, nu springer jag. Ja. Johan? Hon tackar ja. Vem? Therese, min svägerska, jag pratade just med henne. Jag säger ja, men det var jättebra. Har hon läst artikeln om Carl? Ja, det är en av hennes starka sidor att hon sätter sig över sånt. Okej, okay, då så. Ja, då kör vi då. Tar du hand om henne? Gärna, men nu på en gång. Ja, om du kan. Och blir det bara hälften så bra som Rosén-jobbet, då är jag mer än nöjd. Det är inga problem. Jag skulle också vilja vara med. Ja, du behöver säga på redaktionen. Men borde vi inte utnyttja att de känner varandra i alla fall? Alltså, om Kristin är med så berättar hon nog säkert mycket mer öppet. En annan gång. Just nu gör det mest nytta här. Nej, men Kristin. Det var inte så mycket mer jag kunde göra. Jo då, men du kanske inte hade någon lust. Johan gillar inte när det blir massa tjafs. Raka, effektiva beslut ska det vara. Håller jag på att krångla mer så kanske han ger Therese till någon helt annan. Jaha. Så vi ska inte hjälpa varandra längre då? Jo, det ska vi, men inom vissa gränser. Okej, bara jag vet vad som gäller. Anna? C'est l'heure. Okej. Men ses vi igen, kommer imorgon? Nej. För då sitter vi på ett plan. Jag hyrde en MC för resan till flygplatsen. Alltså det går inte, jag kommer ju därifrån. Anna, du behöver inte ha patience. Kommer jag in, kommer väl du ut? Ja visst. Ja, någon måste ju röra om i grytan, vet du. Jag ska... Ja, kan jag ringa upp dig om en stund? För jag måste göra en grej väldigt snabbt här. Okej, hej. Jaha, det var ju lika oväntat som kärt. Slå dig ner. Hur är det? Vad är det du försöker uppnå med att göra min familj till åtlöje? Jag har skrivit om Carl, ingen annan. Varför gjorde du det? Jag är journalist. Carl är en betydelsefull person och folk har rätt att veta sanningen om honom. Kallar du det här för sanningen? Det är ju bara en massa antydningar och smaklösa påhopp. Man kan ha delade meningen om stilen, men i sak har jag rätt. Men förstår inte ens vad det är du vill säga. Det enda som överhuvudtaget går fram till läsaren, det är att Johan Carlsson ogillar Carl Gripenhielm, och det kan väl knappast vara av allmänt intresse. Jag kommer till fakta i nästa artikel. Jag lät mig verkligen luras av dig. In i det sista trodde jag gott om dig, Johan. Men nu ser jag hur du är. Du är en bitter och avundsjuk människa. Du kan inte bortse från att Carl använder sitt inflytande för att försöka få Hugo i fängelse. Det kan ingen bevisa. Inte ens du. Bennos och Carls vittnesuppgifter går helt isär. Det är inget bevis. Ord står mot ord. Något annat? Där ser du. Nu vill jag att du skriver en dementi som publiceras i nästa nummer tillsammans med en ursäkt. Och sen vill jag icke se ett ord till om min familj i den här skitblaskan. Okej. Okay. Kollar om huggeri. Varför det är gratis?
Mina herrar, får jag be om er uppmärksamhet? Man brukar ju säga att tiden går fort när man har roligt. Och det stämmer verkligen med mitt arbete här. Det är nu 2 år sedan jag tog över den här marinan och värdshuset. Som då mest liknade ett omklädningsrum för varvsarbetare. Fast besluten att... Tjena, där är det. Du är skyldig min 100. Så du tar tillbaka allting? Det beror på. Vad händer sen? Ingenting, vad menar du? Livet på Strandvägen återgår till det normala. Ja. Då blir det nog ensamt. Inte alls. En efter en överger er. Och de som inte går själva sparkar ni ut. Tänker du skriva någon dementi eller inte? Det beror på om det finns något hopp. Jag vill inte att du ska sitta i den här våningen resten av ditt liv, alldeles ensam. Jag förstår inte vad du menar. Du älskade mig, eller hur? Men du övergav mig för det fina livet. Nu överger du dina barn för att få stanna kvar. Du har sålt dig. Snälla, du, förlåt, jag menar inte så. Jag menar inte så. Snälla, du, förlåt mig, Lottie. Snälla, förlåt. Nya tider presenterades i samarbete med Åhléns.